47 år. Kommer närmast från Elfsborg som jag jobbade i 11,5 år. Där lyckades vi vinna 2 SM-guld och 1 cupguld. Har även jobbat inom landslaget de senaste 5 åren. Som scout men också lite som assisterande förbundskapten till Erik Hamrén. Det är min fotbollsbakgrund. Annars är jag kommer jag från ett litet samhälle i Sverige. Och har en spelarkarriär som är relativt dålig. Spelade i division 1 i Sverige som högst, men bestämde mig ganska tidigt för att bli tränare. Och jag har jobbat som tränare nu i 20 år kanske. Min personlighet kan man väl säga är att jag är oftast positiv. Tycker om att ha en dialog med dem jag jobbar med. Att föra en process framåt. Jag tror på att göra saker och ting tillsammans är viktigt. Vi vinner som ett lag, vi förlorar som ett lag. Ingen är viktigare än laget. Utan laget är det som är absolut det viktigaste. Fotboll är en lagidrott för mig och för att man ska lyckas och som individ så är det väldigt viktigt att laget är de som hjälper dig för att du ska lyckas. Och därför är laget och även den här team spiriten den absolut viktigaste saken för mig när jag jobbar i mitt ledarskap. Fotboll är en förändringsprocess där man hela tiden måste förändra saker och ting. Jag kommer in med min syn på fotboll. Jag vet hur Ståle tycker och jag vet hur Johan och övriga ledare tycker. Men jag kommer ju försöka föra in lite av det som jag tycker är viktigt och den erfarenheten jag har skaffat mig. Däremot så när vi väl har beslutat om någonting, då menar jag att man drar åt samma håll. Jag tycker också det är bra att man tycker väldigt olika. Man kan inte bara vara en ja-sägare hela tiden och hålla med. Då blir man inte bättre än vad man är. Så därför är det oerhört viktigt att man försöker framföra sin ståndpunkt och vad man tycker är viktigt. Och sen måste man ge och ta lite. Ibland får man med sig sina saker, ibland får man ge sig och gå på någon annans linje. Men det är så lagarbete, det handlar om det. FCK spelar ganska mycket matcher och jag tycker att man har ett väldigt, väldigt bra försvarsspel. Väldigt solida i försvarsspelet. Tycker väl att man kan skruva på vissa saker i det anfallsmässiga spelet, offensiven så att säga. Och det har jag redan börjat framföra mina synpunkter till Ståle, vad jag tycker av det lilla jag sett. Sen vill jag ju se mer innan jag... Men vi är ganska överens där som det känns att vi ska försöka förändra lite vissa saker i vårt anfallsspel för att bli bättre. Och där känner jag liksom att av den erfarenheten jag har framförallt av internationell fotboll. Jag har varit väldigt imponerad när jag fick följa Tyskland i VM-kvalet. Jag scoutade dem för Sverige och det är väl den fotbollen som ligger mig varmast om hjärtat. Jag såg dem 10 matcher live och säkert 10 matcher på DVD så att... Där känner jag att vi har en del att jobba med och det ska bli väldigt intressant och kul att försöka föra in några av sina synpunkter in i FCK. Jag tror mycket på individuell träning, att försöka jobba mycket med positionsrelaterad individuell träning. Att till exempel jobba med forwards i sina forwardsrörelser, forwardsteknik och så vidare och så vidare. Det är någonting jag tror som är viktigt för att laget också ska bli bättre. Om jag får min vilja igenom så tycker jag att man ska bibehålla det här försvarsspelet man har haft under förra året. Jag tycker det har sett väldigt, väldigt bra ut även på träning. När det gäller det offensiva spelet så skulle jag tycka att man försöker spela lite rakare. Försöka lite oftare komma in bakom motståndarnas backlinje. Att ha många spelare som löper förbi bollhållare. Målen står på kortsidorna, det är där man ska göra mål och då måste man också ha löpningar som kommer där. Jag tycker om ett possession-spel men det får inte bli överdrivet i det. Alltså, målen står inte på de långa linjerna, de står på de korta linjerna och dit måste man snabbast möjligt. Så att, skulle jag få välja så skulle jag vilja ha en lite rakare anfallsfotboll. Med mycket djupledslöpningar, jag älskar just den typen av fotboll. Danmark är en fantastisk stad, eller land, och Köpenhamn är en fantastisk stad. Jag lever min dröm, så känns det lite nu. Det här var någonting man drömde om när man var yngre och nu får jag uppleva det också. Och nu känner jag att nu är det dags att gå in och prestera också. Och jag ska försöka bidra så mycket som möjligt för att FCK ska kunna bli
ett lag för Champions League igen. De har alla förutsättningar för det och det är min dröm och jag kommer göra allt som står i min makt för att kunna hjälpa FCK till det. Kampen sparkes i gang af Unibet.